Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyan, Exentus biluthyrning och Luleå Hamn. Och Henrik är uppehåll i nästan 3 veckor och det har betytt mycket tid för träning. Och hur är känslan i truppen just nu? Ja, men jag tycker det är ett lag som är väldigt sugen på att spela match. Som du säger så har vi tränat mycket, men vi har också fått bra möjligheter att förbereda oss inför den här matchen. Den har ju blivit flyttad någon gång här, men bra träningar under de här veckorna som har varit, och nu är killarna och vi ledare också ordentligt sugen på en match. Om man tittar på formen före det här uppehållet så har ni spelat 9 matcher, vunnit 7, endast en nollpoängare på den tiden. Vad är det du säger i ert spel som ligger bakom de prestationerna? Ja, men jag tycker vi har haft ett bra försvarsspel, adderat till, men också med ett bra anfallsspel. Vi har varit bra i special teams under den här perioden som gör mycket. Vi kan avgöra matcher i powerplay och samtidigt stänga ner dem när vi får utvisningar emot oss. Så att, det är många ingredienser som har varit bra, men som vi brukar säga, det är en färskvara. Så det gäller att man är på ett igen, en ny match imorgon. Av alla saker som du nämnde så försvarsspelet sticker väl ut. 15 insläppta på 9 matcher. Vad är det som har fungerat där? Jag tycker att alla gör sitt jobb. Vi jobbar hårt i spelet utan puck. Försöker minimera tiden för motståndarna med pucken. Och då brukar försvarsspelet bli enklare att lösa. Så det är väl en stor laginsats skulle jag säga. Samtidigt som vi har haft ett bra målvaktsspel från bägge våra målvakter. Det är bara 16 matcher kvar av grundserien. Det kommer spelas ett sjok med 14 matcher på 28 dagar. Kan man säga att de lagen som orkar bäst kommer också vinna i långa loppet under den perioden när man kan säga att serien kanske avgörs nu? Ja, men så är det väl. Det är klart att det, som du säger, det blir många matcher och tätt på matcherna. Så det gäller att man är skärpt och orka, tror jag alla lag gör. Vi är bra tränare, men det gäller att hålla skärpan varje match och kunna nollställas efter en förlust och nollställas efter en vinst. Och sen tar den nya uppgiften dagen efter. Och det tror jag, som precis som du säger, det lag som kan hantera det bäst och de kommer att gå ta mest poäng, och så vill man ju att det ska vara, och så kommer det även vara i ett slutspel framöver här, att det gäller att nollställas och ladda om inför varje uppgift. Nu väntar Djurgården borta. Vi har mött dem 2 gånger. Jag tror det har varit 6-4 till oss i en match och 7-0 i den andra. Ganska målrikt. Vad säger du i övrigt om de 2 matcherna? Ja, det är ju så länge sedan vi mötte dem, känns det som. Hemma mötte vi väl lite skadedrabbat Luleå, eller Djurgården också, men ska inte ta någonting från våran insats. Men som jag säger, det var länge sedan vi mötte dem. Det blir en helt ny match nu. De har fått in massa nya spelare och framförallt så kommer det publik på läktarna igen. Och förmodligen, förhoppningsvis, mycket Luleåbor som vi har i ryggen där. Det brukar vara en härlig arena att spela i, så det ser vi fram emot imorgon. Ja, hur pass inspirerande är det att få spela inför publik igen utan restriktioner? Det har ju gått nästan 2 månader. Ja, men det är ju fantastiskt. Man har sett de här matcherna på tv nu när det är lite tryck på läktarna, och det har man verkligen saknat. Så att det ska bli otroligt skönt att få komma ner till Hovet och spela. Men kanske framförallt ser man fram emot nästa helg när vi har egen hemmamatch inför en fullsatt Coop Arena. Det ska bli fantastiskt kul, men vi ska ta Djurgården och Rögle på svängar först.